13.51 för matte 2C och matte 2B Cvux 5102. E, ja, som ni ser här nu är det min ekon 1, ekvation 2 och ekvation 3. Så får vi... Eh, det ekon 1 är, har vi... Ekvation 1 har ni bara x då, så kan ni läsa x direkt. Ekvation 2 har ni x och y, så ni kan läsa y direkt också. Därför är ni bättre än vad, er, vad är uh, x. Sen i ekvation 3 kan ni läsa också z. Då. då så, ska vi börja med den. Då, om vi tar direkt här nu då, så att jag skriver x, y, z. Är lika med, är lika med, är lika med. Så börjar jag med ettan. Sen vänder jag ettan där. Så vi har 2 x minus fem är lika med ett. Och då adderar jag med fem, adderar jag med fem så har vi två x lika med sex. Dividerar med två, dividerar med 2. så har vi x är lika med tre. Där är vår x. Nu ska jag använda tvåan, som säger så här, 2x plus y är lika med 5. Eh, x vet ni redan, den är 3, så 2 multiplicerar med 3 plus y är lika med 5. Minus 6 där, minus 6 där. Så har vi, den här är 0, så har vi y är lika med negativ 1. Så. I har vi negativ 1. Och ska vi använda 3 igen då. 3. Som ser så här. X som med I. Och seta Z är lika med 9. Ja, x vet vi. Det är 3. I vet vi. Det är negativ 1. Och Z är som är kvar. Så har vi 3.

Då, eh, ni ser här x minus y och sen y plus z, x plus y plus z. Eh, om vi kan eliminera, kanske, om vi kan använda tvåan, här är tvåan, här är ettan och här är trean. Vi kan kanske använda så att vi kan eliminera eh, z i tvåan och trean. Och då får vi bara X och Y där då. Eh. Ja, ska vi prova det? Så om, om jag kan bara skriva här igen. X, i Z. Så tar vi en annan penna. Tar vi först. Vi skulle använda 2 och 3. Vi ska eliminera den. Så i adderar med z lika med sju. Sen har vi x adderar med i adderar med z är lika med, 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 med fjorton. Så om vi multiplicerar den här med negativ 1 så har vi negativ i. Dvs z är lika med negativ 7. Sen vi har minus z. Förlåt. Minus z också. Där. minus z, minus 7. Och sen har vi x minus y plus y förlåt, plus z är lika med 14. Så ser du att vi har tagit allt till noll. Så har vi bara x är lika med 7. Så har vi där redan x är lika med Tränan penna så att vi. Nu ska vi använda ettan eh? nu. Så. Vi vet redan väl i X. Så X minus i välgänga med 2. X vet vi det är sköj minus i välgom 2. Vi aderar det med plus i där plus y. En minus två där, minus två, så får vi den där en noll. Så har vi, och den här är noll, så e är lika med fem. E är lika med fem där. Där är en annan penna. Eh, och sen ska vi använda två. Varför det? Därför att vi har z där. Och det enklaste. Enklare i alla fall än 1. Är en tre Så har vi i och där är med z, är lika med 7. Så har vi i som är 5. Eller lika med ä där är med z, är lika med 7. Minus 5 där. Minus 5 där. Den här är noll Så z är lika med. Två. Z är lika med 2. Ska vi fortsätta? Och C tycker jag är nästan lika. X och Y, Y och Z och sen Ja, Nästan lika. Så vi nämner den här som är den här som är 2 den här som är 3 och skriver vi vår här nu då, jag skriver här x y z så jag ska först använda 2, 3 som vi har gjort i b och 3 så har vi i plus z är lika med 7. så har vi x plus i plus z är lika med 14. Om jag multiplicerar den här med negativ 1 så får jag negativ i så jag det med z är lika med negativ 7. Sen har vi x plus i plus z är lika med 14. Den här är noll, den här är noll. Så har vi våra x är lika med 7. Eh, Där är 7. Nu har vi x är lika med sju. Då kan vi använda ettan nu. Ett använder vi. Det ser ut så här x är därmed y är lika med och x är 7. och y är räknar vi nu. som Minus x minus sju. Minus sju. Den där är noll så har vi i är lika med tre. Då har vi redan i. som är lika med tre. Och Det nästa som vi ska använda är vi kan en annan penna kanske. Vi tar rätt. Vi använder 3 nu då. Eller? Nej, vi använder tvåan. Tvåan ska vi använda. Därför att det är enklare än en, en, trean. Så har vi i.